Nyheter inför fotbollsåret 23 i Halland. Det är i stort sett inte så många. Det som jobbas vidare med är en respektfull matchmiljö. Och här är det viktigt att oavsett vilken match vi spelar i Halland, att hemmalaget tar ansvar att det sker ett möte mellan hemmalag, bortalag och domaren och eventuellt också assisterande domare på plats för att skapa en miljö som gör att fotbollen i Halland fortsätter i den goda anda som vi har startat. Sen är det så här med att vi kommer även att genomföra fair play-trappa i ungdomsserierna från 15 år uppåt. Och denna information runt fair play-trappan, genomförande och hur det kommer se ut kommer skickas ut senast 1 april. Och säger Tinge, vi har väl några spelfria dagar också va? Ja det är det. Det är 25 mars och 31 augusti. Då får inga matcher spelas för de serier som vi tillsätter domare. Och med detta är det de stora nyheterna för spelåret 2023.